Hej och välkommen till den här lektionen i svenska som andra språk. Idag ska jag besöka en ladugård och du får lära dig nya ord som handlar om kor och ladugården. Vi befinner oss just nu i en stor och vacker ladugård där våra fyrbenta vänner kor bor. Här ser ni olika kor. Man kan också säga kossor. Kon är ett stort och snällt djur. Man brukar säga att korna säger mu. Det kallas att hon råmar. Kon ger oss mjölk. Av mjölken görs sedan ost, fil, yoghurt, smör och mycket annat. Mamman kallas ko och pappan kallas tjur. Kons barn kallas kalv. En kastrerad tjur kallas oxe. Oxar är allmänt lite mer lätthanterliga än tjurar. Innan kon har fått barn eller kalvat för första gången kallas hon kviga. Här har vi en oxe och han som ni ser är väldigt snäll. Kor är flockdjur som älskar att göra saker tillsammans. De betar tillsammans i hage och ligger gärna och vilar tillsammans i en grupp. Kons mat kallas foder. De flesta kor i Sverige är bruna eller svartvita, men det finns många olika slags kor. På våren släpps korna ut i hagen. Det tycker de är roligt. Då skuttar de runt och busar lite extra. De spenderar hela dagarna ute i hagen och går in bara för att mjölkas. På vintern är de mest inne. Men de kan gå ut om de vill om det inte är för kallt. Det kan de välja själva. Och på vintern brukar korna vara inne i ladugården. Då får de ensilage, alltså konserverat gräs. Här har jag lite ensilage och du ser hur de är sugna på det. De älskar ensilage. Det är lite som surkål för oss. Väldigt gott när det är lite surt. Kon brukar dricka själv. Hon trycker med sin mule på en knapp och så kommer vatten ur kranen där. Ja, det här är faktiskt salt. De behöver också slicka på salt för att hålla sig friska. En borste. Man kan borsta en ko. Det tycker de om, att bli borstade. Då står de alldeles stilla och rör inte på sig. Men gå aldrig in i båsen. De kan faktiskt puttas. Även om de inte har horn är de ganska tunga. Titta, de gillar när man klär bakom örat. Kor gillar rutiner. De har ett speciellt program för allmän vård, utfodring och kost. De mjölkas 2 gånger om dagen. De älskar rutiner. De älskar att mjölkas vid samma tid på morgonen och på kvällen. De blir lätt oroliga när man inte mjölkar dem i tid, så det är väldigt viktigt. Man brukar mjölka klockan 6 på morgonen och 6 på kvällen. Så bonden är alltid väldigt upptagen. Man kan inte åka på semester och lämna dem ensamma, för de kräver rätt vård. Kornas kroppsdelar kallas en mule, ett öga, ett öra, ett huvud, en rygg, ben, ett ben, 2 ben, 4 ben och klövar, en mage, en juver. Och här har vi 2 horn, 1 horn, 2 horn och en svans, och där har vi kobajs. Kor har 4 magar. Först tuggar hon gräset slarvigt och sväljer ner i sin första mage. Sen åker gräset upp igen i munnen för att tuggas ordentligt. Det kallas att idissla. Sen fortsätter gräset ner genom alla magar. Kornas bajs eller avföring kallas gödsel. Bonden sprider gödseln på åkern. Fröna på åker suger upp nyttigheterna från gödsel. Då växer det bra och blir till mycket mat till korna igen.
Korna är verkligen fantastiska djur. Var och en med sina unika egenskaper och personligheter. Tack för den här lektionen och följ mig för mer svenska.